Ikväll i Kniven mot strupen. Här kommer från någon taskig gård i något taskigt land. Vad det här är? Det här är öken. Det här är inte cowboy. Nej. Det här är ju en katastrof. Vem fan vill äta stekat grönsaker? Det är ju för fan en råttfälla. Förra året vi haft en kompis. Jag vet inte om bakom ryggen de pratar skit. Vad ska jag göra här? Alexander Nilsson, och med över 20 års erfarenhet har jag jobbat på några av de bästa restaurangerna i världen. Jag har sett det mesta och vet vad som funkar, och framförallt vad som inte funkar. Nu fortsätter jag den stora utmaningen att på bara 5 dagar vända restauranger från katastrof till succé. Jag befinner mig i Dalarna, närmare bestämt Borlänge. Här hittar vi dalmasen Fouad och dalkulla Marie. Det äkta paret driver tillsammans restaurangen Wild West. Jag älskar att driva det, det är roligt. Han är duktig med köttstekning och han är duktig med sina såser. De köpte restaurangen till sin son George efter att han avslutat sin kockutbildning. I början gick allt bra, men när George lämnade Wild West och Borlänge för Stockholm fick Fouad och Marie arbeta dygnet runt för att få stället att fungera, och ändå räcker det inte. Vi jobbar 7:30 till 9:00. Det är ganska långa dagar. Trots att ekonomin är i botten och matsalen gapar tom så är det otänkbart för Fouad och Marie att sälja stället. Jag vill inte stänga, jag vill jobba, jag har ingen annat. Det är mitt liv, det är mina barn. Den brutala verkligheten är att om restaurangen inte lönar sig så kan man inte ha den kvar. Jag har en hel del att styra upp här om detta inte ska sluta en katastrof. Men vad fan är det här för något? Jaja. En talrik pizza med rödspeta och pommes på Wild West. Men vi får se vad vi hittar. Det är ju en gigantisk lokal här, ser jag. Och det är ju helt och hållet tomt här inne. Det är ödsligt. Det är någon som har dött. Det luktar grav. Hallå? Hej, hej. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Alexander heter jag. Jag heter Marie. Hej Marie, trevligt. Jag är sugen på lite god cowboymat. Ja visst, varsågod. Så, varsågod. Det är tomt här. Ja, det är det. Men det blir efter lunchen. Vi får se. Bra, men jag kollar menyn. Ja, det blir jättebra. Trevligt, tack. Bra, då ska vi se här. Before dinner. Spit creades. Grillad tigerräkor med spett på kräftskärtes med sallad. Texas barbecue sås. Ja, det liknar lite cowboy. Rough rider. Bruschetta. Va? Italiensk. Ups. Wild West special, blandsallad täck med ostkaka. Det låter ju fantastiskt, en blandsallad täck med en ostkaka. Pork steak, stekt fläskfilé med brynta kantareller, rödvinssås, grillade grönsaker. Fläskfilé, bearnaisesås, rödvinssås, grillade grönsaker. Oxfilé på spett med grillade grönsaker. Oxfilé med grillade grönsaker. Kycklingfilé med grillade grönsaker. Serveras med grillade grönsaker. Grillade grönsaker. Grillade grönsaker. Grillade grönsaker. Laxfilé med barbecuesås, vitlökskräm, serveras med grönsaker. Okej, de är inte grillade så kanske är råa, vi får se. Jag vill ha den här barbecue-menyn. Barbecue-menyn, ja. Alla tallrikar på alla en gång. Alla tallrikar, ja. Plus den där på en gång. Ja. Och så vill jag också prova den här salladen, Wild West specialsalladen. Men den här, vet du, det blev lite fel på när han skrivit. Ostkaka, finns ingenting som heter ostkaka. Ostkaka finns det, ja. Ja, men inte på sallad, därför att det inte är vårat. Men jag vill ha en blandsallad täckt med en ostkaka. Ostkaka jag har inte, men jag kan fixa i alla fall på någonting sätt. Jättebra. Ja, jag börjar med det. Jag börjar med allt, kör allt på en gång.
Okej. Okay. Alla rätter på en gång. Okej. Okay. Jag är hungrig. Oj, var försiktig nu, gumman. Ja, det gör ingen. Ja. Det är lugnt. Svetten rinner. Jag ser det på en gång. Hon fubblar ner menyn. Jag väger köttet. 200 gram vi bjuder på köttet. Alltså. Men det är lite trångt med den här. Folk tycker om min mat. Alltså. Jag kan kött alltså. Jag är ju den enda gästen som är här nu. Och jag har ju gett min beställning på 6 stycken rätter. Och det kan ju vara så att det sitter 6 personer här. Och det kommer 6 till. Jag ser ju kocken där innan. Gör ju allting på beställning. Styckar kött, bankar kött. Vet, skulle den här matsalen vara full och de jobbar på det där sättet, de skulle ju inte få ihop det. Den här Casadella Maria. Ja. Med köttfärsgrillat med libanesiskt bröd. Ja, det är libanesiskt bröd. Ja, det är libanesiskt bröd. Det är tunna bröd. Ja, precis. Men okej, okay. Cowboy libanesiskt bra. Så varsågod. Tack så mycket. Tack. Nu har jag beställt från barbecue-menyn och jag skulle vilja gissa att det är väl det som är självaste Wild West. Där har du cowboymaten liksom, över öppen eld och hit och dit. Vi kan ju prova. Det kanske inte är fysiska än det här. Får någon sån här skum julkänsla. Typ som julkorv smakar det. Och jag tycker ju om julkorv, men nu är det inte jul längre. Jag ska prova oxfilén här då. Om det är nere igen. Lyssna. Så här låter ju inte när man tuggar på oxfilé. Jag hoppas ni hör det här. Tyvärr. Det här kommer från någon taskig gård i något taskigt land på en taskig planet. Vi ska prova fläskfilén då. Kommer du ihåg när mamma skulle göra gryta? Och hon kokade inte köttet tillräckligt. Det var ju som en stor bomullsboll i munnen. Så mamma till slut blev tvungen att spotta ut det och trycka upp det på undersidan av bordet. Förlåt mamma. Men så var det faktiskt. Där har du samma känsla. Vad ska jag göra här? Man ska gå på Wild West, cowboys, man ska dricka lite tequila, äta en god saftig köttbit, lite chili eller någonting, lite hett, lite jalapenos, lite liv, lite gunfighting, lite så här tjohej liksom. Det här, vet du vad det här är? Det här är öken. Är det du som är kocken? Ja. Alexander heter jag. Hej Alexander. Vad heter du då? Fouad heter jag. Fouad. Ja. Trevligt att träffas. Samma. Bra. Det här stället heter Wild West. Och jag ser ju massa vet, så här cowboygrejer och sånt där. Och har jag kommit till Wild West? Är det cowboytjosan och livat eller? Ja. Ja. Det är så ja. Jag är inte den som spottar ut mat. Jag gör inte det. Jag tycker det är ointelligent. Men det här gick inte att tugga. Det är mjöl i munnen. Det växer i munnen. Man får inte ner det. Det knastrar om det. De här, vet du vad det smakar? Julkorv. Har du något speciellt krydda i? Ja, det är det. Vad är det för något då? Och den här olika kryddor som är libanesiska kryddor. Men ska du kalla det för Wild West och servera libanesiska recept? Det finns ju ingen koncept. Grillade grönsaker, vad är grillen någonstans då? Ja, vi steker det. Vi steker. Ja, men då är det grillat då? Eller? Har jag fel? Nej. Nej? Det är det ni som jobbar här eller? Ja. Vi skulle skriva stekat grönsaker. Men fan vill äta stekat grönsaker? Det är att allting här ser precis likadant ut. Och det är likadant. Ja, men det är liksom det är en tomat, det är en brunsås, det är ett sönderstekt kött som är mjöligt. Det är tomat, det är en vitsås, det är en brunsås, det är kött som är sönderstekt mjöligt. Och glöm inte de grillade grönsakerna också. Här har vi libanesiskt bröd med julkorv. Och här har vi kyckling, vitlökssås och en tomat och grillade grönsaker. Det är ju samma sak. Det här är inte matlagning.
Det är korvkioskmatlagning. Ni har en restaurang. Det är ju gigantiskt. Jag tycker att det är fint där borta. Inte vi som sagt den här namnet på den här restaurangen. Det är inte ni som har satt den här restaurangen? Nej, inte namnet på. Nej, men... Bara... Du vet vad det låter som? Som att du är ett offer. Det här är ett så lågt nivå på ett försök till någonting som kallas för mat. Ingenting av det här går att äta. Enligt mitt tycke. Och dessutom... Alla andra. Hallå, hallå! Men vet ni vad? Ta och snacka igenom det här, ni två. Jag går och byter om. Okay. För snart blir det rock'n'roll. Ja. Jo. Ja. Jag blev lite besviken på min mat. Alltså. Jag tänkte att jag bjuder bra mat här. Han har rätt att ingenting går ihop med det här namnet, alltså Wild West restaurang. Det är många gäster som kommer. De tycker att det är god. Det är inte någon gång att någon som klagat. Jag vet inte om bakom ryggen de pratar skit. Men jag vet ingenting om den där. Det där var ju ingen cowboyupplevelse direkt. Taskig mat i en tom lokal som heter Wild West. För att den är tom så är jag tvungen att bjuda hit gäster för att se hur de jobbar med gäster. Kan de laga mat till 30 plus personer? Vi får se. Okej. Okay. Jag tar bruschetta. Ja. Förrätt och en pepparstek. Två margarita. Ja, plus paprika och oliver. Paprika och oliver. Är det okej? Okay? Ja. Marie, jag har två nya bord också. Ja. Två stycken. Nej, allt okej. Jag kommer till dig. Fan, han är ju inte förberedd på något sätt. Han vet att det är få gäster. Springer som en dåre. Ett bord är beställt och det har kommit nu fem bord till. Är det klar den här? Ja, då är klart. Ja, jag fixar. Marie, hon la en beställning här. Så du vet det. Och sen ligger det en beställning där borta också. Ja. Allt de gör, görs på beställningen så håller de på och spättar scampi. Du vet, de skär brödet. De kör då fryst kyckling, vingar eller klubbor ut i tösen. Ni hör ju kaoset liksom. Har du gjort en? Jag har gjort en, ja. Ska börja med... Nu kommer det mer gäster också. Så ligger en lapp där, där och sen här ligger några lappar också. Ja, den här kommer snart. Kyckling barbecue. Chicken nej, buffen barbecue och sen den där. Buffen barbecue och den här. Och den här. Chicken på spett. Chicken på spett. Okay. Den här. Okay. Buffen barbecue. Okej. Okay. Ja. Restaurangen är nu fullsatt och det har varit i en och en halv timme. Tre bord har fått mat, vad jag tror i alla fall. Det ligger alltså bångar, alltså beställningar, precis överallt i köket. Allt är bara huller och buller. Det här funkar inte. Vi vill inte. Det är helt säkert. Vi får ju vänta på maten i en och en halv timme. Vi fick en öl, vi ville liksom ha lite mer. En timme fick vi vänta på att beställa. Den så kallade pepparsteken, den är en slibbig, sliskig sak. Så illa har jag inte ätit på flera år alltså. Ja, vad ska jag göra? Jag börjar förstå varför de kallar det här för Wild West. Det är fullständigt kaos. På restaurang Wild West i Borlänge gapar matsalen tom och maten är oätbar. Här behövs ett rejält lyft och framförallt ett genomgående tema. Det är en ny dag. Igår så lämnade de här två stycken i fullständig kalabalik. Ingenting fungerar, ingen kommunikation, maten smakar dåligt, gästerna gick hem, de fick inte sin mat. Jag ska in nu, kolla i kylar, förråd, se vad jag hittar. Här har vi någonting då som jag skulle kalla för, eller ja, jag kan ju inte kalla det för, ett torrförråd. För torrförråd är där man liksom förvarar torrvaror. Och då brukar man ha det på en hylla. Och om man tittar nu på den här hyllan, man ser ju inte speciellt mycket. Och dessutom så ser man då tre par skor under torrförrådet. Och då undrar man liksom, byter man om här? Så har vi också snickeriverkstan här. Man vet ju aldrig, du vet, jobbar man med fryskött så kanske man behöver en sån här. När man sitter i skiten och har 32 gäster, eller hur? Då kanske man behöver en sån.
Här inne har vi då kylrummet. Här hittar vi inte allt för mycket här heller. Här har vi där köttet som är fortfarande lite fryst. Oh, vad är det här för något, vet du? Någonting, jag vågar inte ens öppna, men jag ser att det är någon Nesquik. En bu... Vad är det? Vänta nu, vad är det här för något? Det är ju för fan en råttfälla. Vi har besök här tydligen. Marie! Nu vill jag att du lyssnar. Har ni kompisar här eller? Förra året vi haft en kompis. Ni har haft en kompis. Har ni haft antisimex här då? Ja. Om man vill fånga en råtta, ja, så kan man locka med en bit ost också. Du vet vad jag menar, man kan ju inte bara fälla upp den och sen tro att han ska gå dit och äta för om inte det finns någon mat i råttburen. Men bra, gå och jobba. Jaha, här har vi en frysbox, eller en glassbox som det heter. Och så här får man inte ha det. Så här får man inte förvara mat. Jag ser att det står 18 goda hamburgare. De ser ju väldigt smaskiga ut, eller hur? Det här är så dåligt. Det här är så jävla dåligt, alltså. Det här är ju inte mat. Hur hittar man i den här frysen? Fine! Vet du vad som finns i den här frysen? Tycker du att det är lätt att jobba här? Nej. Säg som det är. Nej, det är inte lätt. Nej, Fouad, det är inte lätt. Och jag tror jag vet varför. Vad fan är det här? Hur gamla är de här? Ja, mellan 8 till 10 år. Ja, du har inte funderat på att köpa nya? Det är ingen som har sagt till dig att det här är inte godkänt, eller? Existerar hälsovårdsmyndigheten i den här kommunen? Det ser ut som att det har brunnit här, ser du inte det? Och när var den färdig då? Nu. På en gång. Du ljuger. Jag har ju varit här nu i snart en halvtimme. Den har ju varit där hela tiden. Nej, inte halvtimme, ja. Nej. Jag ser att du har rört i den också. För så där såg den ut först. Jag har ju sett, du vet, jag har ögon. Marie, titta på mig. Titta på mig. Titta. Jag har ögon här. Där är mitt största öga. Det här stället har inte ens mat till råttorna. Det här är under all kritik. Men jag måste ändå se vilken nivå vi ligger på. Fouad och Marie ska få en riktigt lätt uppgift. Jag vill att ni gör ett varsitt potatismos. Och som ni smakar av, och jag vill se vilken som är godast. Nu! Ja. Sätt igång! Kom igen! Du har varit lite grann i alla fall. Det behövs inte mycket, jag sa det till er. Jag vill att ni lagar ett varsitt potatismos som ni kryddar lite grann. Jag kan ta hur som helst, sa det till som. Det kan inte gå långsammare än vad det gör i det här köket. Det är som en kapplöpning mellan två sniglar, tröstlöst. Det där är inte färskpotatis, det där är kokpotatis. Det är potatis, det är det. Men det går inte att göra ett gott mos på det där. Det går inte. Vad är det där för någonting? Det är potatismos. Det är pulver. Det är pulver, ja. Vet du var man får det någonstans? På en korvkiosk, Fouad. Det är en korvkiosk. Varför har ni inte någon kock här? Någon som kan liksom de här sakerna? Om jag skulle jobba så, då skulle jag fan hoppa från den högsta byggnaden i Borlänge. För länge sedan. Det här är eran verklighet. Här är ni nu. Och det måste ni ändra på. Och jag frågar igen, varför har ni inte en kock? Min son har varit här. Din son? Han är som en kock. Var här, men flyttat härifrån. Var det annorlunda då? Ja. När han var här, det var bättre, självklart. Han hållade på mycket. Ordna lunchmenyer. Hålla på hemsidan. Annonsering. Så när han lämnade här, alltså, blev ingen kvar såna grejer. Alltså, hemsidan förstörd. Du vet, jag inte... duktig med såna grejer. Alltså. Vad skulle George säga om han kom hit? Han blir inte nöjd i alla fall. Ja. Jag är säker. Han skulle bli orolig. Det här är inte hållbart. Ni är inte på väg upp. Ni är på väg ner. Jag kan hjälpa er om ni vill. Då vill jag ha ett svar imorgon av er. Vill ni eller vill ni inte? Ah! Hej då. Det här är deras liv som är på väg ner åt helvete. Och så kan de inte ha det. Kom
God morgon. God morgon. Hur står det till? Hej. Det är bra. Ja, ja bra. Har ni hunnit tänka någonting under natten? Ja. Och vad har ni kommit fram till? Vi kom överens. Vi kom då överens att vi vill ha din hjälp alltså. Vi behöver din hjälp. Jättebra. Ni vill ha min hjälp. Ja, ja. Precis. Vad bra. Det känns jätteskönt att ni har kommit fram till det. Vi stänger den här restaurangen några dagar. Ja. Och har du en bil? Ja, jag har det. Jättebra. Då ska jag sitta chackan bredvid dig. Jag ska visa vägen. Du sitter där bak. Och så åker vi iväg. Ja. Nu är man on the road again. Det känns som det var länge sedan Fouad och Marie var ute på äventyr. Så nu kör vi. För att få Wild West att fungera måste vi lära Fouad och Marie att laga god mat, renodla ställets tema och se om vi kan få sonen George med på tåget. Nu är det så här, nu har jag en bra överraskning åt dig. Jaha. Det är här borta. Jaha. Så följ med ska ni se. Jaha. Är det livsmedel? Hallå, Alexander heter jag. Är det du som är George? Jajamän. Trevligt. Detsamma. Ja, hur mår du då? Amman! George? Jag ska slå dig nu. Fine, kom här. Ja. Hej. Jag blir glad när jag träffar honom i alla fall nu. Ja, det förstår jag. Ja. Det är stor känslor finns på sådana grejer. Först att han flyttar, det blir tomt hemma. Och sen han lämnar mig på allt här. Det är inte lätt. Han är som närmare mig. Han är min kompis mer om han är min son. Det är ju så här att jag har ju varit i Borlänge nu på en restaurang som heter Wild West. Okej. Och konstaterat då framför de här två underbara människorna att de kan ju inte ha det så. För de går på knäna. Exakt. Jag skulle ju liksom gärna vilja ha med dig till Borlänge några dagar. Bara för att du kan se vad jag menar. Jag skulle jättegärna jobba med mina föräldrar igen. Vad glad jag blir. En familj som fungerar. Och nu ska vi få det här att fungera. Annars kan vi lika väl gå och gräva ner oss. Det ska vi inte göra. Vet ni vad? Vi ska vidare till ett annat ställe nu. Tjena Rob. Tjena. Läget? Det är bra, själv. Bra. Jo, det är jättebra. Är ni hungriga? Ja, mycket. Mm. Ja, vad bra. Vad säger som att äta en god köttbit då? High five för det. Bra. Det räcker inte att ha cowboyhattar och boots på vägarna för att det ska bli Wild West. Man måste veta hur riktig cowboymat smakar också. Så, varsågod. Tack så mycket. Känner du köttet? Mm. Det är mycket att tänka på. Mycket att göra. Ja. Jag lovar er. Ja. Nu liksom... Yeah. It's now or never. På restaurang Wild West i Borlänge är maten oätlig och ägarna går på knäna. Nu har vi äntligen fått hem den förlorade sonen George. Hoppas att han kan vända den dalande trenden. Nu har Fouad och Marie äntligen fått smaka riktig cowboymat. Vi har dessutom fått med den förlorade sonen George tillbaks hem. Medans de nya fräscha råvarorna jag beställt anländer passar jag på att presentera min masterplan. Hej mina vänner! Hej! Hej, hur står det till? Det är fortfarande bra. Ja. Jättebra. Vad vi ska börja med, eller vad jag ska börja med, det är att presentera den nya menyn. Och den nya menyn baseras nu på känslan som ni har här redan. Och det är Wild West, cowboystuket. Fast vi ska höja kvaliteten. Det jag kommer visa er nu är bara huvudrätterna. Är ni beredda? Ja. Jättebra, här kommer den. Ja. Char-char, pork chop El Grande, Wild West ribeye, saddle up burger, breaded deep fried chicken. Alla cowboy-tjohosanställen, de har ju en hamburgare. Och vi ska göra en egen hamburgare. Och det är inte så svårt. Vi har ett gott bröd, en god hamburgardressing, vi har sallad. Dessutom så har vi rökt sidfläsk med det här. Vi har cheddarost, coleslaw och saltgurka. Gott! Och enkelt. Och hemlagat. Det är inte 18 goda hamburgare från frysen. Eller hur? Du vet vad jag menar. Ja. Det är en god hamburgare.
Eller hur? En god hamburgare. Är ni glada? Ja! Ja, härligt! Då ser ni här framför er en del av de här ingredienserna som vi kommer att använda oss av. Och det som är centrerat här, det är framförallt köttet. Ta upp hela stocken. Så, ser du, vad händer med köttet? Ingenting. Det står rakt. Ja. Som en sån här, du vet. Ja. Den är stark som 17. Ja. Vad är magrast kött? Är det fläskkött eller är det nötkött? Vad tror du? Vilket är magrast? Det är nötkött. Nej, det är tvärtom. Det är fläskkött. Därför att du har inte fettet här. Du har fettet på utsidan och det kan du ta bort. Ja. Här kan inte du ta bort. Nej. Så det är ju fetare på så sätt. Ja. Så fläsk är ju magrare än nöt. Jaha, ja. Och det här är det som ger smaken. Det är ju fettet. Här har vi det. Här är framtiden, eller hur? Yeah. Ja, bort med det gamla, in med det nya, färska, fräscha. Är ni sugna att prova de här rätterna? Yeah. Ja, vi kör. Ja, vi kör. Så vad vi ska göra, vi ska blanda den här färsen. Vi behöver inga ägg i det här. Vi ska absolut inte ha salt i det. Därför att salt binder, det vet vi ju, salt binder. Socker är lösligt, salt det binder. Och dessutom så drar det ut vätskan. Eller hur? Är vi med på det? Ja, bra. Sätt igång. I vanlig ordning är det rara, men långsamma sällskapet inte riktigt med i matchen. Du har svartpeppar i? Nej, ingenting. Ingen svartpeppar. Jag har sagt till er att ni tre ska prata. Det här är eran hamburgare. Låt fantasin här. Titta bara. Ska jag bidra till någonting då? Kolla. Lite rödtjut. Eller hur? Det var mitt bidrag. Nu får ni köra på. Jobba tillsammans som en familj. Svartpeppar. Och svartpeppar, det är okej. Okej. Äta svartpeppar. Så, varsågod. Jo, det är godare när det blir starkt lite. Viktigt nu är att vi blandar färsen smidig helt enkelt. Det ska inte gå... Och det behöver inte gå heller, men det liksom ska blanda det smidigt. För att underlätta och försöka få allting i samma storlek. 200 gram eller 250. Ja, precis. Får man prata klart, eller? Nu ska vi bestämma oss för storlek. Och vi tar väl en bit kött och ser vad den väger. Här är 170. Och där är 200. Ja, och vi ska se var den ligger, den här. Vatten, skål, då fastnar inte färsen på plåten, eller hur? Ja. Så. Och det är mer eller mindre en sån där lite rågad sån. Ja. En gör bluff, en gör... Och en plastar. Så blir det fabrik. Så kör vi. Varsågod. Ja, du måste jobba smidigt med färsen. Så här. Klappa ihop den. 232. Ekonomi. Ekonomi. Det ska väga 200 gram. Kul att laga mat. Det är tråkigt att räkna, jag vet. Men det är väldigt nödvändigt om man vill överleva som restaurang. Det är ni! Vid en beställning på en hamburgare, jättelätt. Ta fram köttet. Lägg fram det. Man kan titta runt och fint och jämnt. Salta lite lätt. Så går vi till bordet. Tar vi en klick smör. Och lägger det. Och så börjar vi steka den. Kör på. Stopp, stopp, stopp. Vad är det här för något? Du kan ju inte skära smör med den här kniven. Det går ju inte. Nej. Det här är ju ingen balanserad kniv som du ser. Ser du det? Du vill ha balans i kniven. Så vänta en sekund. Här, Marie, ska du få mig. Det här vill du ha. Varsågod och kolla. Åh, tack. Varsågod. Ja. Tack, halleluja. Och nu kan du skiva tomat och sen rödlöksskivor också, eller hur? Titta vad vackert. Oj, oj, oj. Eller hur? Och bacon, ja, på hamburgaren. Så, ja. Här har vi det. Titta ska ni se. Visst var det enkelt? Egen hamburgare. Ser det magnifik ut, eller? Jättefint. Nej, jättefint. Ja. Det är proffsgrejer det här. Då har det blivit dags att vända på steken. Nu är det min mat som ligger under kniven. Varsågod och prova. Hoppa in nu allihopa. Där borta finns det mat också.
Alex. Det imponerar mig. Alex, den här är min favorit. Kycklingen än så länge. Det godaste som jag ätit i mitt liv. Jättebra. Den här maten, det ska vända hela restaurangens liv. Ja. Jag lovar. Bra. Det är sant. Ja, det är fantastiskt. Bra. Ja. Yeah. Menyn är en succé, men det är enorm skillnad på att äta god mat och laga god mat. Det är mycket som måste klaffa innan vi kan öppna det. Idag är det nyöppning på restaurang Wild West i Borlänge. Kommer veckans åtgärder räcka för att rädda stället? Idag är den stora dagen då Wild West slår upp portarna. Menyn är på plats, men restaurangen behöver en hel del makeup. Här måste vi fixas. Du vet, det kan inte vara dött här längre. Vi måste få det här stället att leva. Vi behöver ha lite sånt här och lite sånt här. Liksom. Det måste vara, vet, glas kastas och det är fulla cowboys och indianer. Folk bråkar, äter god mat, går hem och kysser och älskar åt efteråt. Det behövs hända någonting. Blackie. Där har du. Jaha. Hur är läget då? Ja. Tjena cowgirl. Tjena. Hur är morsan då? Är det bra? Det är bra. Bra? Det är bra. Titta här, lite utanför, detaljer. Åh, oh, vad fint! Eller hur? Right. Sen när det blir mörkt så har vi så här små lite lampdetaljer så att det lyser upp så att det blir en restaurang och man ser att det händer någonting. Fint. Men vet du vad, vi går in och tittar. Här har vi då först självaste matsalen. Shit, vad fint, Alex. Eller hur? Åh, finaste som jag sett. Eller hur? Oh. Det blir mer cowboy. Nu är det cowboy vi ska göra, eller hur? Wild West, ja, precis. Titta här då. Oh my god. Kolla. Oj, oj, oj. Nu jag börjar grina nu. Ser du? Frozen margarita. Shit, vad fint. Oh, tack. Och så det blir liksom bra. Det blir levande, eller hur? Ja, det är jättebra, cowgirl. Sen har vi då tagit kontakt med det här. Det här är ju grejen. Ni har ju ett cowboyställe. Det är en tjur. Man rider på den. Men... Oh my god! Ja, du ser ju. Ja. Maskinerna, det är underbart, men nu jag vet inte hur man använder. Ett riktigt cowboyställe har givetvis ett countryband på scen. Medan bandet Grassride värmer upp så förbereder jag gängen på deras livs utmaning. Vad gör du nu? Chokladsås. Chokladsås? Ja, till kakan. Det ska vara på kakan, eller? På kakan, jättebra. Ja. Glasyr, menar du? Glasyr. Annars det rinner. Ja. Ja, bra. Och din kaka, hur länge har den varit i ugnen nu då? Ja. Ja, hur länge har den varit i ugnen? Det var 2:20. Och du har tid på det, eller? Jättebra. Om några timmar så kommer gästerna och tempot kommer bli hysteriskt. Och här är vi fortfarande på hemkunskapsnivå. Den här korgen till vänster, den kör vi fisk i, eller hur? För att oljan, oljan smakar ju av livsmedel som man lägger i. Då brukar man ju separera fisk till annat. Fisk, vänster, pommes frites, höger. Är det svårt, eller? Nej. Eller hur? Det är ingenting som är problem det här. Ja, som ni ser här så har vi alltså köket på gång. Vi håller på att sätta upp allting inför gästerna som kommer. Vi har till och med citronklyftor i luckan. Det är fantastiskt. Det här är alltså förberedelse. Mise en place. Det funkar inte utan bra förberedelse, eller hur? Exakt. Bra. Saker och ting börjar falla på plats och Fouad och Marie har ringt in lite extra personal för att klara kvällen. Hej, välkomna! Ni ska vara i servisen och i baren, som jag förstår, under kvällen och hjälpa till. Jättebra. Fouad, så där min vän, kan du ju inte se ut, eller hur? Nej. Vi måste vara enhetliga, det är en restaurang, det är cowboykänsla. Så ni kan gå och byta om och så ska vi snacka ihop oss hur vi ska göra ikväll. Bra! Ni ser väldigt trevliga ut. Det ser ut som att det är personal som jobbar på en restaurang. Jag har bara en liten detalj till här. En liten cowboymässa. Det är snyggt, eller hur? Ser fantastiskt ut. Nu så, mina vänner. Det är väldigt viktigt, George, att du är nu den styrande i luckan. Och är det något problem så korrigerar vi dig direkt.
Okej, fixar vi det här? Ja. Fixar vi det här? Ja. Bra, kom igen då. In med er. Menyn är satt, restaurangen är dukad, servisen är på plats. Vi har provragat rätterna, jag har visat, det borde sitta. Jag tycker att vi öppnar! Hej, hej. Välkomna. Hej, hej. Oj! Hej! Oh, får man börja med drink? Ja, men alltså, ja. Lilla damen, vad vill du ha då? Då har vi beställning på 2 hamburgare, 1 kyckling och sen säger det till lilla damen där uppe, hon vill ha lite kyckling. Ja, kör på. Då kör vi. Okej, mamma. 2 hamburgare. Ja. Och så har vi kyckling. Ja. 2 kyckling, 2 entrecôte. 3 chili cheese till en början. Vilken ordning har du här? Vilken ordning? Två. Så. 3 chili cheese. Ja, Emma. Marie. Ja. Det här är till fisk. Vi har använt fisk i den här. Vi ska inte lägga ner potatis i den. Du friterar den där. Det här kan du lägga i ugnen som vi pratade om. Ja. Eller så lägger du in den där efter på fritten, men inte i fiskoljan. Ja. Och pommes till det där, eller? Har du här, Marie? Pommes, här. Då plingar jag, för då kommer, då ska de fram nu. Vad är det för potatis till det där, då? Vad sa du? Klyft potatis. Ja, och då tar du den skål och så lägger du upp det åt George. George kan inte göra allting. Så. Men klyft potatisen, det var här. Vem som tog det? Där, Erik. Titta, det står ju mitt framför dig, Marie. Den ska vara på 6:an, Marie. Den ska vara stark. Vi lagar mat nu. Vi kan inte hålla på att stänga av saker och ting. Vi är mitt under service. Marie är ju van med att laga mat kanske till 2 personer. Då sätter hon på spisen och sen på med pannan. Nu är det ju fullt med gäster här. Och då gäller det att behåll värmen i spisen. Stäng inte av när du har stekt din antikå. Det kommer mer antikå. Är det färdigt? Eller hur? Visst är det det? Det går ju ensamt där. Varsågoda. Ser kul ut. Alla i personalen jobbar för glatta livet för att klara biffen. Alla utom en. Var är Fad någonstans? Fouad, han går ju runt och vet inte riktigt vad han ska göra. Han dricker kaffe, läser tidningen. Det är ju inte riktigt meningen. Jag har ju förklarat för honom ett antal gånger nu att han liksom ska ta hand om sina gäster. Och jag tror att poletten kommer snart trilla ner. Fouad, gå runt och prata med sig. Allting trevligt, smakar det bra. Du vet, du ser vänta, hustomten. Jättebra. Gå runt och titta. Har de dricka i sin glas? Smakar det bra? Liksom, är det trevligt? Du ska vara glad, min vän. Ja. Hej flickor! Hej! Hur var det? Det var bra, jättegott! Härligt! En röding, en kyckling. Det rullar på i köket. Maten har kommit ut till gästerna och stämningen stiger. Och så lägger du på osten, Marie, va? Ja, på en gång. Bra, Marie. George, här har du sallad. Ta lite sallad. Ja. Vad sa du först? Relish? Nej, först sallad, sen relishen, sen rödingen. Det är bra, Marie. Bra jobbat. Du steker fint kött och du gör rent. Det är perfekt. Det är inte svårt, men man blir panik lite. Det kommer hela tiden. Så är det. Nej, det går bra faktiskt. Bord 8. Ja, om vi jämför med att vi måndags nu här, då fick vi maten efter 1 timme och 20 minuter. Idag fick vi maten efter 20 minuter, så att, och maten idag smakar gudomligt. Det var det godaste jag ätit på väldigt, väldigt länge. Är det sista bordet nu, va? Ja. Ja. Perfekt! Perfekt rostat, eller hur? Fan vad bra! Det var så nära, det var så nära! Tro det eller ej, men George och Marie har fixat maten galant ikväll. Och Fouad, han har äntligen hittat sin plats bland sina gäster. Då så, Fouad, Marie och George. Nu är det så här. Jag kommer nu alltså lämna er. Och det är upp till er att ni fortsätter nu. Eller hur? Här har du, som du kan ha för lite inspiration, när du ska köpa in varor. För du ska sluta åka din bil och köpa varor där borta. Du ska ringa till någon som levererar varor till dig. Vad jag också kommer ge till er, det är alltså, ni kommer få hjälp av en konsult.
En restaurangkonsult. Under ett års tid. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Den här gången vi klarade det. Och det är på grund av hjälpen av Alex. Han är proffs. Ja, jag är jättestor. Jätteglad faktiskt. Kom igen nu, Frans! Där har vi det. Det är party. God stämning, god mat, trevlig musik. Det är bara yeah! Nu har det gått en tid sedan jag lämnade Wild West. Jag är tillbaka i Borlänge för att se hur det har gått för Marie och Fouad. Men ni är kvar, det är ju grymt! Hallå! Nej, men tjenare! Oj, oj, oj! Hallå, hallå! Hur är det? Jo, det är bra! Kom till pappa! Jo, tack! Hej! Hej Marie, hur har du haft det? Bra? Ja, jättebra. Ja. Vi saknar dig. Hallå, maestro. Har ni haft det bra? Jättebra. Ja. Ja. Vad skönt. Ni ser väldigt glada ut. Ja. Jätteglada. Ja. Vad säger gästerna då? Gästerna, de är nöjda i alla fall. De är nöjda i alla fall? Ja, men det är positivt. Ja. Precis. Många de sagt det är härliga, alltså, de här nya menyerna. Vad bra. Och det är snabbt. Eller? Ja, vad bra då. Ja. Vet du vad Marie, jag är superhungrig. Och jag vill, kan inte du laga mig en hamburgare snälla? På en gång. På en gång, en hamburgare räcker. Får att du och jag går och sätter oss. Ja, in i köket. Ja. Kanon. Berätta min vän, hur har du haft det? Ja, det var jättebra faktiskt. Ja, vad kul. Ja. George, vad gör han då? Han är i Stockholm. Han är i Stockholm, ja. Han pratar varje dag, han ringer 2-3 gånger alltså. Han ringer och kollar hur det går. Han vill vara säker att allt går bra alltså här. Bra. Oj, men gud vad fint! Ja, varsågod. Ja, visst. Ja. Det ser kanon ut. Jag har gjort lite välstekt, eller? Ja, jättebra. Mm. Marie och Fouad, det här var jättegott. Håll in i den här standarden på mat och miljö och alltihopa så kommer ni få gäster hit. Garanterat. Ditt jobb är gjort, mitt jobb är gjort. Jag tackar så mycket. Kämpa på, se till att vi får det här stället fullt. Adjö! Hej! Hej då, Alex! När snön har smält bort och den här solen tittar fram lite oftare så kommer det här stället rocka fett. What level is this? Apparently a level that you don't like. Yeah, I'm worried about you. Stoppa in en Alvedon i röven på dig och kom hit liksom. Det är vad kocka gör. This is shit. This is katastrof. You're totally right. Do or die.